Om du känner att det har blivit kallt hemma kan det vara ett tecken på att elementen inte fungerar som de ska och att de behöver luftas. Genom att lufta elementet tömmer man elementets vattensystem på luftfickor så att det istället kan fyllas med varmvatten. Om hela elementet är kallt är det troligen termostatens reglerstift som fastnat. Vicka försiktigt på det för att få det att lossna. Det här är vanligt om ventilen stått stängd en längre tid över sommaren. Om elementets underkant är varm men överkanten är kall så har du ett tydligt tecken på att det finns luft i elementet. Innan du luftar element måste du se till att det finns tillräckligt med vatten i ditt cirkulationssystem. Hur det fungerar beror på om det är ett öppet eller slutet system. Kontrollera med din fastighetsskötare eller rörmokare om du känner dig osäker. Om det går, stäng av cirkulationspumpen för säkerhets skull innan du börjar. Har du inte öppnat ventilen tidigare och det går trögt, ta det försiktigt och ha en trasa och hink i beredskap. Se till att lufta elementen under tider då du kan få tag i en fastighetsskötare eller en rörmokare om det skulle behövas. Du behöver en bunke, en trasa och en elementnyckel. Prova ut vilken nyckel som passar till elementets ventil. Håll bunken under ventilen. Öppna försiktigt ventilen. Skruva 2-3 varv tills du hör att det pyser ut luft. Eller att det börjar komma vatten. När det kommer vatten i ett jämnt flöde och det inte längre pyser ut luft är det dags att skruva åt ventilen igen. Nu är ditt element luftat. Glöm inte att starta cirkulationspumpen igen.